God morgon! Då är det äntligen dags för lite tävling. Och idag tävlar jag tillsammans med Jan och Lasse från Team Bruneda. Vi kommer köra Battle of the Lakes, våredan. Och det är de tre längsta edarna som gäller. Och vi kommer starta nu om 15 minuter, 06-20. Så att det är ett långt pass och vi hoppas på stora eder. Så ni får hänga med! Då är vi igång. Dagens tävling. Vi börjar på ett grundparti. Vi börjar med tre helt olika beten. Lasse kör en Buster Jörk. Janne en Jig. Scoutchad. Och jag kör en liten Westin Swim. Så jag börjar med ett mindre bete. Vi börjar med tre olika beten. Och vi ser vad som levererar. Första, men jag tror tyvärr inte att den är godkänd. Nej, jag vill inte sova. Fan. Liten jävel. Och en Rappalapeto, den lilla. Nu ska vi ha en större. Helvetes jävlar! Jag trodde inte så. Nej, inte jag heller. Vilket jävla hopp den gjorde. Skämtar du eller? Det är ju medelskrist. Ja, den där luktar den. Hög 90 i alla fall. Berätta Janne, vad hände? Första fisken för Janne kom upp. Jag smackar på en bultis, 18. Hon är arg också. Ja. Lite bättre fisk. Det är en ganska bra tävlingsfisk. Ja, en bra första fisk. Vi ska få se här. Fan, vet du. Där har vi en. 102. Första metersfisken för år också. Ja. Tog runt som fasen vid ytan liksom, bland näckrosorna. Jajamensan. Vad händer nu när jag, både du och jag har fått fisk? Ja just det, Lasse får ju ett straff då. Ja, ska vi visa. Jag ska se vad Janne har löst i honom. Där har vi något. Lasse, av med mössan. Ska du få en ny mössa? Till den som har minst fisk under tävlingen. Ja. Oj. Lite mysigt blå. Sådär ja. Nu känns du het. Och den här ska avpå. Ah, fy fan alltså. Yes. Men ja, han är godkänd. Ja, det är han. Japp. Oj, oj, oj. Då satt. Han sitter dåligt. Han sitter dåligt. Nej. Ja! Helvete! Nja, han här är hög 90 bara, tror jag. 94. Jag har en liten pigg, tjock madame här. 96 centimeter. Kan ha gått sen din fisk, en halvtimme kanske. Och jag har haft lite fisk på så där, så sjukt viktig fisk på tävlingen. 96 centimeter. Får vi en till nu så är vi nog svårslagna faktiskt. Hoppas vi. Men ska få simma hem. Sjukt roligt. Tog även den här på en bulltis. Jag tror att hon är jättepigg. Lasse,
king här. Åh, oh, fy fan vad skönt. Så ja, nu tar vi en till. Alla står med varsin bultis i olika färger. Det var det effektivt sista halvtimmen nu. Men tyvärr lyckas vi inte kroka fisken. Jag vet inte om de är lite petiga för att det är vindstilla, att de inte tar ordentligt. Eller så var dåliga. Linslocket är på. Ja. Jag satt den. Tredje godkända. Vad håller du på med? En 82 skulle jag skriva på. Så här vinner Lasse att sköta kameran. Den går åt helvete. Linsskydd. Jag fick inte igång. Sådär. Tredje godkända då. Fyllt pappret. En 83. Jajamän. Snyggt här jobbat. Den vi ska få bort sen. Ja. Ja. Yes. Så ja. Kronor, jo. Jag ser det. Det är gräs på. Han går in i gräsbältet. Ja, inte hovel. Nej, det här är inte hovel. En fisk! Fastagen där är en liten jävla tur, han stack precis. Lasses första. En liten, vad kan det här vara? En dryg 70 fisk. Snyggt jobbat. Ja, verkligen. Tack, tack, tack. För alla applåder. Ja. Nej, nu får den gå. Nej, tack för visat intresse. Snyggt! Tackar, tackar. I nedslaget. Jävlar. Var han liten? Ja, den är inte mer än 83 i alla fall. Här ser jag filma Lasse. Det var ju fel, dumt av mig. Snyggt. Bra hugg. Ja, jag hördes i alla fall. Vi hittar fisk, men där är så liten. Oh, det där var en skön skvätt. Snyggt. Too little. Yes. Bye bye. Men den här får du ändå. Kör tills jag är tillbaka. En liten vikt på, vet du. Ja. Vad gör du, Lasse? Jag äter pizza snart. Vad gör du? Nej, jag sätter knabbrulle, tänkte jag. Varsågod. Jag har banan med en pizza. Här har vi konkurrenterna sitter där borta. Mm. Hur går det för er då? Jättebra. Jättebra, ja. Ja, vi delar nog. Tror du? Nej. Ja, det är en bra dag på sjön. Hagel och... Mm. Snyggast båt i alla fall. Mm. Om inte annat. Det är skönt. Alltid något. Då sa att nästa fisk. Tyvärr är ingen höjning, men det är en godkänd fisk. Det är fan en 80-fisk, eller? En 80-fisk, typ. Sådär, ja. Andra efter lunchen. Så jag var 75-76 någonstans. Ja. Så hjälper oss ingenting. Tyvärr. Men en fisk? Ja, det är en fisk. Det är det. Aj. Nu tar vi en 90. Tycker det? Ja. Nej, det tar vi om. Varför då? Låter du lite gladare och lite högre när du pratar? Lasses
Ja, nu fick Lars dra en nummer tre också. Det var ju trevligt. Jajamän, Lars. Jaha, tack för fighten. Den var efterlängtad. Det är för... Så. Återigen på Bultis, va? Ja. Bling perch. Snyggt jobbat. Det är betet för dagen. Tillbaka till flätan sen. Första kastet. Ja. Lobbar den bara. Såg du inte hugget? Jo. Ja. Och sen, jag trodde att du har den. Sådär då. Då fick vi äntligen en uppgradering. Med några centimeter. En 87a. Så vi höjer oss med 3 centimeter i alla fall. Så det är skönt. Hoppas vi kan dra en ännu större. Vi har många timmar kvar, men nu måste vi tyvärr gå i land för att åskan och blixtrarna kommer närmare och närmare. Så att vi får gå och simma hem. Då tar vi en liten paus upp på land så får vi hoppas att åskan försvinner snabbt härifrån. Så där, då är det slut för idag. Vi fiskade väldigt bra i morse. Sen har det varit otroligt segt hela eftermiddagen. Efter lunch var det jävligt segt. Det kan man säga, lugnt. Så, men i morse gick det bra. Vad slutar vi på till slut på 3 längsta? 285 gällde för oss. Så får vi se hur långt det räcker. Vi lägger in ett slutresultat här efter här, får vi se om vi lyckades knipa pallplatsen eller inte. Vi har legat topp 5 hela dagen typ, så att så långt vet vi. Men ja, vi får se. Tack för att ni tittat och glöm inte trycka tumme upp och prenumerera på kanalen om ni inte gör det redan. Let's fish! Där hörni, sjukt roligt. Vi tog ju hem hela tävlingen. Så att jag har varit hämtat ut priset som varit ett presentkort på den lokala fiskaffären, Jaktiga Västervik. 8000 kronor till oss tre, så det ska bli sjukt roligt. Ska in och spendera lite pengar på fiskegrejer nu, tänkte jag. Grabbarna i Team Brunheda ska köpa varsitt fiskeställ faktiskt. Men de ska köpa tellustället. Men det här borde ni spana in också, från Pinewood. Bollman Fisherman. Sjukt härligt ställ. Lämna en extra like för att vi tog hem hela tävlingen, tycker jag. Sjukt roligt och tack för att ni tittat också. Let's fish!